Det är få saker som det finns så mycket fördomar mot som tamponger. Och det är synd, för det tvingar en hel massa kvinnor att leva någon sorts andra blöjålder. Varför unnar de sig själva inte OB som varken syns eller känns? Och den utvidgar sig på bredden och därför så rinner ingenting ut bredvid så den är helt säker. Varför är inte fler kvinnor lite snällare mot sig själva?